Jag står här med Fred från Lions. Gruppspelet är precis avklarat. Det visar sig att ni kommer tvåa i gruppen. Ni fick lika många poäng som Fnatic, ändå kommer ni tvåa. Berätta varför. Ja, vi fick lika mot varandra och vann resten. Så det blev rundskillnad. Så enkelt var det. Hur tycker du är att man använder just rundskillnad i sådana här evenemang där man också inte spelar klart alla runder utan avbryter matchen när ena laget har fått 16 runder? Jag tror inte det påverkar så mycket, men när de mötte, det som avgjorde var ju hur många runder mot danskarna då, Kullermaster, och de började ju se att det var deras form mot dem, så att det var ju en nackdel att det var så för dem, så det är inget att skylla på. Eran motståndare i den här playoff-matchen, ibland kallat kvartsfinal, kommer bli MTV. Vad tror du om den matchen? Jag tror ju självklart att vi vinner, för att det känns riktigt bra just nu. MTV fick lika mot Fnatic, tycker vi det var bra, vi torskade båda pickarna liksom, men... Ja, jag tror på vinst. En match som vi inte har pratat med dig om, det är Navi-matchen. Mm. Ni vann ganska stort, vad blev det till slut? 16-10 kanske. Det fanns ju stort för att vara mot Navi. Berätta om matchen. Ja, vi vann CT-pickan på Train. Ja, fick världens bästa ekonomi, hade typ 7-0 Train när man första. Ja, men då hade vi så mycket ekonomi så vi lyckades ta 11-4, vilket kunde ses ganska dåligt eftersom vi hade 7-0 i början, men vi vann T-pickan, så det var ganska lugnt. Hur bedömer du Navi? Var de annorlunda mot tidigare år, eller hur är de? Jag vet, alltså, de har ju haft en tendens att vara svaga gruppspelare, men annars tyckte jag faktiskt att vi spelade jävligt bra den här matchen. Så. Vi vann båda picken också, det är jävligt viktigt. I andra gruppen, SK åkte ut, MIM går vidare som tvåa. Tror MIM har någon chans att de kommer att få möta Navi, eller hur? Ja, om inte Kullmaster slår dem nu, de spelar nu, men jag tror Navi vinner. Vad tror du om den matchen? MIM, har de någon chans mot Navi? Ja, det tror jag. De slog ju SK med 16-3, de har högst nivå liksom. Jag tror att Navi är favoriten, men MIM kan slå dem. Då får jag önska lycka till i morgondagens match. Tack så mycket.